välkomna till dagens tisdagstankar. Carola sa till mig i morse, det står att jag har vaknat 10 gånger i natt, sa hon. Hon har skaffat en sån här aktivitetsring. Jag vet inte om det kallas för det, men alltså istället för att du får massa information via klockan in i din mobil, alltså när det gäller sömn och puls och bla bla bla, allt det där, så har hon skaffat en ring som hon har satt på fingret. Så samlar den upp en jädra massa information, och den talade tydligen om att hon har vaknat 10 gånger i natt. Men det var som hon sa, att det stämmer ju. Det stämmer jävligt bra. För hon har inte sovit alls i natt. Och hon har sabbat ryggen. Hon har problem med sin rygg, och ibland så blir det bara totalkast. Så att nu är det väl precis som hon klarar av att lösa det man ska lösa när man har varit på toaletten. Jag hoppas att inte jag behöver hjälpa henne med det. Men dammsuga lite grann och sånt där har jag ju fått göra mer än vad jag brukar göra, om man säger så. Ja, jag har inga problem med det alls, så att det gör jag gärna, och dammsuger lite oftare. Jag dammsuger ibland, men nu får jag ju hjälpa till och dammsuga lite mer och sådär då. Så att det gäller att hjälpas åt när det blir problem. Jag har ju ingen sån ring på fingret, men jag har ju klockan, ger ju massa information, och när jag kollade så stod det att jag hade varit vaken en gång, och det stämmer inte det heller. Jag vet att jag har varit vaken minst 2-3 gånger i natt i alla fall. Jag har varit uppe och pinkat en gång, men sen har jag ju liksom vaknat och vredit på mig och haft med. Sedan de jädra klockorna, jag vet inte, det beror kanske på hur bra klocka man har när det gäller den biten. Ja, vi ska kanske inte rulla in på det för mycket. Vad heter det? Tisdagstankar är ju egentligen vad som har hänt under veckans gång och så lite grann. Och vad har hänt den här veckan? Det om man bortser från att Carola har jäkligt ont i ryggen, så har det blivit en grej som vi har börjat med. Det är att konsumera en jädra massa såna här YouTube-kanaler. Ni vet, som de får för sig att de ska köpa en ruin, och så ska de renovera den här ruinen. Och så, det är faktiskt kul att titta på. Jag tycker det är skitskoj. Ibland så blir det ju platt fall, men många gånger så blir det ju någonting man kan bo i. Och jag måste ge all cred till många av dem som gör de här YouTube-filmerna, och vilket jäkla jobb de lägger ner. De är ju grymt duktiga på att få till allt det där. Alltså man måste ha ett jävla driv om du ska köpa en gammal stenruin på 200 kvadratmeter. Det finns inget tak, och det är totalt igenväxt alltihopa. Du kan se delar av den här ruinen bakom beväxtligheten som har klättrat över alltihopa. Och du har köpt 4000 kvadratmeter som är helt igenväxt av citronträd och murgröna. Ja, men ni förstår säkert vad jag menar. Och så ska du sätta klorna i detta. Och så sa Carola, har inte du lust att hitta någonting i Frankrike? Något litet? Eller ja. Men den här ryggen kanske det blir svårt, säger hon då. Och så tänkte jag själv, fan, det hade varit så jävla kul att gjort en sån här grej. Inte något superstort projekt, men ett litet projekt så hade ju varit skoj. Och som inte kostar för mycket, där man inte, så att säga, känner att det blir för stor börda, utan att man är nöjd även om det inte blir riktigt så som man kanske hade hoppats på. Och att kostnaden för det har inte sprungit iväg så mycket så att det gör ingenting om det inte blir riktigt som man har tänkt sig. Då är det lite enklare. Men sen så kommer ju det här problemet igen med rygg och alltihopa. Man blir ju äldre. Man kan fan inte hålla på och röja så som man gjorde när man var 30. Det är skillnad nu. Och jag har också ryggproblem. Även om de inte är så påtagliga nu som de kan vara emellanåt, så kommer de ju lätt tillbaka. Men sen är det ju så att rör man på sig så är det precis som att man ler upp kroppen lite grann. Och man blir faktiskt mer rörlig och man kan jobba bättre och så. Det har jag märkt många gånger när jag jobbade så att säga med båtar och så, när man låg och kröp i båtar och så, att ju mer jag liksom böjde på kroppen och rörde mig, desto lättare var det. Sen så när man har varit ifrån det några dagar så stelnar man till ordentligt. Så att det är både för- och nackdelar det där.
Men visst, det är lätt att knäcka till ryggen om man håller på och bär och drar. Och då kan jag liksom, när jag nämner en stor jäkla ruin och YouTube, så tänkte jag kunde komma in på dagens YouTube-tips då. Det här är en kanal med 15 episoder. Det är ju inte många episoder. Det är faktiskt en norskt par som fick för sig att de skulle köpa en ruin vid Amalfikusten. I närheten i alla fall. Man kan väl säga så här att deras historia kring Italien är att de började resa där när de var unga. Och det här paret träffades där nere och sen dess har de varit tillsammans då. Och de är väl i 50-årsåldern idag, skulle jag kunna tänka mig. Jag har mer eller mindre vuxna barn. Och de har haft flera projekt tidigare. Så man förstår att det här paret är vana vid att så att säga röja med gamla byggnader, gamla bostäder och göra dem fina sådär. De har erfarenhet. Men det de tar sig an här nere är, alltså det är inte många som gör det. Sen det är så jag säger, det beror lite grann på vad man har för avsikter också. Men de ska ju göra detta beboeligt. Och jag tycker det är jätteintressant. Nu är det bara 15 episoder. Men man får följa dem då från deras idé och tanke till dit de är idag. Och de har faktiskt fått dit ett byggteam som har börjat att bygga upp väggar och allting. Och tak och sånt där. Jag tycker det var jätteintressant. Sen så kommer det komma mer episoder nu. Men de här 15 avsnitten kan man ju sträckkolla. Och det tycker jag är skitskoj. Den kanalen heter So We Found This Ruin. So We Found This Ruin. Gå in och kolla på den. Det är jätteintressant. Om man nu tycker det är roligt med sånt. Jag ska säga det om konsumera renoveringsströmmar. Det finns hur mycket sådana YouTube-kanaler som helst. Både från Frankrike och Italien och ja, lite varstans. Nu kommer jag på att jag glömde en sak som jag ska hämta. En grej som jag försöker göra, det är att jag försöker jobba mer och mer manuellt med min kamera. Den sista kameran jag köpte. Men det är, om man köper en avancerad kamera så måste man lära sig kameran till i alla fall 70% för att det ska fungera bra. Och för att du inte ska behöva stå och fundera varje gång du ska starta kameran. Utan det ska flyta av sig själv. Och jag vill gärna jobba manuellt. Och då är detta som nu när jag sitter och pratar. Så justerar man ju så att säga efter hur ljuset är manuellt också. Och som ni ser nu kommer solen upp. Då behöver jag liksom ändra lite här. Ni ser, det kan ju bli för ljust. Och så kan man ändra då så att man får rätt. Man har lite mer möjligheter om man kan lära sig det här med manuell fotografering. Nu har jag ett filter på kameran som jag kan manuellt ändra med händerna här framme. Så då provar jag det lite grann. Och nu blir det ju jättevarmt när solen kom. Det är rena sommaren här nu. Och när det är sommar, då vad gör man då egentligen? Vad gör ni när det är sommar? Jag kan berätta lite vad jag har gjort eller vad vi har gjort nu när det har varit så här fint väder. Men först så tänkte jag berätta lite om en grej som jag har köpt. Det är ju så, jag filmar ju, det här är lite fotosnack då, men inte så länge. Jag filmar ju vanligtvis med en sån här. Det här är en DJI Action 5 Pro heter den kameran. Det har kommit en 6a idag, eller inte idag, men nu nyligen har kommit en 6a. Så den här är ju redan förlegad nu då, fast jag bara haft den i knappt ett halvår. En sån här är rätt så dyr, jag vet inte hur mycket den kostar idag, men jag tror jag betalade nästan 4 000 spänn för den här. Så det är inte helt gratis. Det jag gillar med det här sättet som jag håller här, det är att du har ett handtag, du kan starta och stänga av och göra några andra funktioner. Plus att det är ett rejält batteri i det här handtaget som laddar upp kameran samtidigt. Och det betyder att du kan alltså filma i ett par, 3 dagar med den här utan att behöva ladda paketet. Sen så kan man ju ta av den här kameran härifrån och så kan du filma med bara kameran, ta ur kabeln och bara filma med den och något annat fäste eller vad du vill. Men den här setupen brukar jag använda och jag tycker det är... Och så är det som en liten tripod också så man kan ta ut fötterna så här. Så kan man ställa den på bordet och så kan man vinkla kameran. Den är jättecheck. Men det är så att ibland så känner man att man skulle vilja ha händerna fria när man är ute och promenerar. När vi är ute och cyklar och promenerar och håller på. På cykeln kan man ju ha ett fäste på cykeln.
det funkar ganska bra. Men så när man, låt säga att du är ute och promenerar i en stad där det är fullt med turister och grejer, så kanske du inte vill gå med den här och filma så här hela tiden. Det blir mer påtagligt då. Nu har jag beställt en klämma. Jag vet inte om ni ser det. Så ser den ut. En klämma. Och så kan man öppna den så här. Och så finns det som en liten knapp man kan låsa där så att den verkligen sitter fast. Beroende på hur tjockt det är som du klämmer den runt då. Och så kan man ändra det här fästet hur man vill fram och tillbaka. Och det fästet är ju självfallet då gjort för DJI-kamera. Och där har ni det fästet. Och då kan man bara klicka fast den så sitter den på så här. Och då kan man vinkla den här kameran så om man vill. Och det är ett skruvfäste som man drar åt den så att den sitter. Och då tänkte jag så här att kanske man kan sätta fast den här kameran i jeansjackan till exempel. Jag har ofta jeansjackan för den har så jäkla bra fickor till kamera och plånbok och mobil och sånt. Det är stora fickor på insidan. Den är skitbra jeansjackan. Och så tänkte jag, då ska jag testa och sätta den här på flärpen som är till fickan på jeansjackan. Sätta fast den så. Och så gå och filma lite. Carola sa för ett par dagar sedan, fast ska vi åka till Majas café och presenter. Kom Harry. Nej, då åker vi inte då. Nu har du valt att du ska ha det kortet. Nej, det är du som har valt att du ska ha det. Nej. Jo, Igår sa du att du ville ha kortet. Sluta filma ditt jävla pölsteri. Give it up now for me. And may all the uncrowned rulers rest in peace. Kill the ghost within your soul. Give it all you got, let go. Time's up to say goodbye. Take the fall and dry your eye. Free the child you used to be. Let your heart beat honestly. Time to learn how to forgive. Take what's gone and learn to live. En grej som jag gillar här på det här stället, det är deras kyckling currymackor de har där nere i kaféet. Så jag ser fram emot en sådan. En Marys goa och en Morris goa vill vi ha. Ha? Nej, förlåt. Ja, en Morris fina och en Marys goa heter den, va? Eller säger jag fel nu? Ja, det går Marys och Morris goa och Marys Det fina. går bra med Morris och Marys. Nej, det var en jävla blandning det där. Men jag hoppas du förstår vad jag menar. Och så 2 kaffe. Mycket. Han såg fina ut. Tack. Den ser ut som det ungefär fast det är skinka och grejer på. Ja, den såg jättegod ut. Det är ju någon sallad på den. Ja, den är stor som fan. Jag vet inte hur jag ska sitta. Vi har ju varit här förut på det här stället. Och så jag har sagt det många gånger att om man är i trakterna så... Ja, man kan åka rätt långt också tycker jag för att åka hit. För det är ganska trevligt här. Och framförallt om man är ute efter lite souvenirer och bröte. Till husbilen och vad det nu må vara. Kan man ju botanisera rätt länge där inne. Och sen när man har gjort det så äter man en god macka här och så kaffe. Och det finns kakor också. Det är helt okej priser tycker jag. Vad har vi mer gjort då? Vi har liksom grejat lite här i trädgården. Jag håller ju på med mina... Vad heter det? Eller mina ska jag inte säga. Men jag tycker det är roligt med de här fröna, salladerna och vad heter det, även tomatplantorna och det som vi har planterat här. Och sen så när man ser hur det gror och hur det växer och det blir bara mer och mer, det är jävligt kul. Jag gillar det som fasen. Det ska bli skoj när vi kan börja använda det här när vi käkar och så.
Sen så har ju Carola, hon hade ju beställt en ny liten servis också. Och sen massa sådana här solcellslampor. Så nu lyser det ju i hela trädgården, eller på att säga. Inte riktigt, men det lyser ganska många lampor här. Nej, men det är jättefint med de här lamporna, så det tycker jag. Och det var billigt tydligen. De köpte det billigt som fasen. Och sen när det är så här fint väder som det är nu, så är det ju gott att grilla med. Så att det har ju blivit lite grilla också. Det är jäkligt gott alltså. Jag älskar att grilla. Vi grillar ofta. Hörrni, tack så mycket för dagens tisdagstankar. Alltid lika kul när ni är med. Och alla kommentarer och allting, det gillar jag verkligen. Och ni som inte är prenumeranter, jag säger det jämt nu känns det som, men jag ser att det är väldigt många som kollar på min kanal och ni prenumererar inte. Så tryck gärna på prenumerera-knappen. Det glädjer oss jättemycket. Vi vill ha mer prenumeranter, och ett sätt att visa uppskattning för våra filmer, det är ju att prenumerera på kanalen. Det kostar ingenting. Håll nu bra, så ses vi på söndag igen. Hej då!